Välkomna Nordnet up to date. Det händer otroligt mycket i oljepriset just nu. Det är totalt imploderade och gick ner på negativt värde. Det här är lite smått galet, eller hur Axel? Det är väldigt galet. Jag eh, försöker ju vila mig frisk här, va? men när sådana här saker händer som igår så var det lite svårt att hålla sig borta. Eh, man är inte riktigt van vid att se en pris på en, en råvara beter sig på det sättet kan man ju säga. Ja, det är minst sagt eh, ovanliga tider, det har vi ju insett vid det här laget. Men det som faktiskt hände, om vi bara försöker ta med er tittare genom händelseförloppet. Det var ju att eh, mycket av det som skedde är en ren mekanisk händelse bara att igår så var det sista handelsdag för majterminskontraktet. Och Man måste komma ihåg att olja är ju en råvara, det är en fysisk råvara, men det handlas ju som ett finansiellt instrument, en termin. Och Det är egentligen ett avtal mellan två parter om en framtida leverans. Idag är slutdag för den där leveransen. Och Just nu befinner vi oss ju i ett stillestånd vad gäller efterfrågan på den fysiska råvaran olja. Så plötsligt när man satt där som investerare, ägde terminskontrakt, visste att jag kommer att få fysiska oljetunnor levererade om jag inte gör mig av med det här kontraktet. Ja, då fick många väldigt mycket panik och sålde allt vad det bara hette. Mm. Alltså när, när här, det finns tre saker man kan göra som alltså ägare av ett sånt här kontrakt då, när den går till slutdatum. Antingen då, om du vill ha oljan så låter du kontraktet gå till lösen så får du din leverans av fysiska oljan. Alltså, eller så säljer den till någon annan, typ jag äger den och säljer den till dig. Eller så rullar det över till nästa månadskontrakt. Eh, så det är de tre sakerna. Och det är väldigt viktigt att komma ihåg här att skillnaden varför VTI och Brent inte beter sig på samma sätt är för att vti den settlas alltså i fysiska leveranser eh, medan Brent sättlar i cash. Yeah. Så nu är det så få eh, möjligheter för lager så folk betalar för att bli av med oljan. Eh, Brent kommer ju till det absolut största sannolikheten aldrig, aldrig hamna på minus eftersom varför ska jag betala dig pengar för att ge dig pengar? Liksom. Exakt. Men i, så, äh, i vti oljan där det faktiskt då finns en fysisk leverans av vara, så var man ju i praktiken igår villig att betala, och faktiskt som allra värst, minus 40 dollar per fat. Alltså man var villig att betala 40 dollar för att göra sig av med det här kontraktet. Mm. Och det här är, finns ju en hel del lärdomar som jag tycker är viktiga att ha med sig. Ett är ju att eh, noll, det är inte alltid den lägsta nivån man kan gå. Det lärde vi oss med reporäntan, när de kunde kliva ner på negativt. Nu har vi sett råvarupriser kliva ner på negativt också. Man eh, slutar aldrig att förvånas. Men den kanske viktigaste eh, lärdomen som vi kan ha med oss, även om vi inte spekulerar i oljepriset, det är ju att just nu är vi i ett stressat läge. Ekonomin är stressad, de finansiella marknaderna är stressade. Då kommer inte saker att bete sig normalt. Och Det här är ju terminer, det här är ju derivat på underliggande tillgångar. Och de fungerar ju än mer då onormalt i sådana här lägen. Om man backar bandet lite så var det ju faktiskt en anledning till varför det blev sån här, vad ska man säga, stopp i dörren. Bakom mig så har jag dels då en ETF uppe till vänster, en av de största ETFerna som följer just de här terminerna. Och de var ju tvungna då i paniken att sälja av. Så att de stod ju för en stor del av utbudet av terminer ut i marknaden igår, vilket pressade ju ner priset. Så det, det man behöver hålla i huvudet nu är att en ETF, alltså en derivat som innehåller derivat, terminer, på den fysiska tillgången fick plötsligt säljpanik. Då kan man förstå liksom, vilka följdkonsekvenser det här kan få. Mm. Då, uh, jag, jag följer ett par oljetraders på, på Twitter sen jag höll på med det från början för länge sen. Det är en, en tjej som sitter och, i Kanada och handlar tror jag, men Hon la upp eh, från orderboken i, eh, i den här terminen. Och jag menar, det, var knappt, alltså det var ingen likviditet överhuvudtaget. Det var alltså kanske en, två, tre kontrakt kanske på varje nivå på varje sida. Liksom. Fullständigt noll likviditet. Eh, också en sak som man behöver komma ihåg. Den här sig ner ganska långt ner, men jag menar, mesta delen av omsättningen på kontraktet som faktiskt ägs och går till expiry betalades ju fortfarande normala priser för. Så att det var inte jättemycket handel som skedde där nere om man ser det till det stora hela. Men det är ju uppenbarligen något som är väldigt, väldigt fel. Ja. sånt här händer. Och det kan vara värt att ha med sig framöver att även nu, nu är oljan kanske den mest stressade marknaden och sen finns det mm. de här mekaniska anledningarna att det finns fysisk leverans. Men vi har fler ställen i den finansiella systemen där det finns olika lager på lager av derivater och liknande. Mm. Det är inte, vad ska man säga, dåligt i sig, men i sådana här lägen där inte saker fungerar precis som tänkt, då kan det uppstå sådana här problematiker. Mm. För kollar man tillbaka på VTI-priset idag, spotpriset, så är den ju inte negativ. Så att det är kanske den viktigaste take-awayen att olja är inte en tillgång som inte har ett värde. Utan mm. som du sa, det var ganska få terminskontrakt som handlas där nere och spotpriset är ju faktiskt positivt. Men den är ju ner även idag när vi mm. spelar in det här så att just nu handlas ju WTI-oljan till under 14 dollar fatet. Men med den här som den terminen som handlar just, handlas just nu. Eh, jag menar också en sak som man ska lägga till med Brent är det finns bättre Just nu bättre lagerkapacitet ute liksom i Nordsjön där här produceras. Men också, löses inte lagerproblemen till slut utan det här VTI-kontraktet går ut så kan samma sak hända igen. Yep. Eh, så att vi kan absolut se negativa oljepris igen just på det kontraktet. Då. Eh, det ser ju väldigt märkligt ut när man använder det vi ser, i alltid liksom front months som det kallas, den, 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 liksom den, det kontraktet som går till lösning först. Det är det som man ser överallt, men det handlas ju hur många kontrakt bakom det som helst. De prissätter olja exempelvis då i en kurva framåt. Så att alla de här framåt, det är inte så att de handlar negativt, utan de handlar liksom i vanliga priser, 30-40 dollar. Så Och du bra. pratade ju terminer som har leverans kanske i augusti, september, Exakt. oktober. Exakt. Så att längre fram i tiden, där är det ju en hö ett högre pris. Och det är ju ja. i sig ganska ovanligt, ja, men just nu är vi i ett sånt läge att man vill inte ha den fysiska tillgången, åtminstone inte här och nu. För du har inte den efterfrågan på oljan i och med att många av länderna är i lockdown fortfarande. Så att, vad ska man tro om oljepriset framåt? Ja, givet att vi kommer att ha fortsatt låg efterfrågan så kommer det ju trycka ner priset ytterligare i och med att det finns fortfarande produktion. Men de här låga prisnivåerna kommer ju ställa om möjligheten för oljebolagen. Många var ju redan ganska pressade när oljepriset gick under 30. Mm. Och sen nu ser vi ju att den är ner ännu längre ner. Ja, jag menar alltså också oljebolag tenderar ju att ha ganska så. De gillar ju att vara ganska leveraged. Och det är väl inte helt riskfria eh, lån som de använder. De är ganska så hög yield på dem, så att de, det blir ganska så. Eftersom det är en sån till produkt som, mm. som man stä ställer säkerheten mot så blir det ju rätt dyrt för oljebolagen och generellt sett har de ganska mycket skulder om jag inte minns helt fel här nu. Men det som vi kommer se här framöver det är ju absolut eh, alltså de här Opec-länderna kommer försöka snacka upp priset, kommer försöka få till ett möte. Eh, jag såg idag att de försöker då, så snabbt som möjligt börja med sina sådana här produktionsåtgärder. Eh, de kommer göra det som går att göra så mycket som möjligt utan att faktiskt sänka produktionen själva i sina egna länder. Ja. Så att de kommer göra allt som går för att få snacka upp oljepriset. Ja, för alla de har ju ett ekonomiskt incitament att faktiskt oljepriset är högre. Absolut. Absolut. Så eh, lärdomar är dels då derivatmarknaden. Den kan vara väl värd att ha extra koll på i sådana här lägen. Det kanske inte är den sista smällen vi har sett. Eh, sådana här saker tenderar ju att eh, fortsätta poppa upp i Lite mer onormala tider. Mm. Och oljepriset om vi ser till sin helhet från årsskiftet är ner ungefär 75%. Vilket är ju också smått absurt när man tänker på det. Få som hade anat detta när vi gick in i 2020. Men här står vi och står vi. Ja, det är fortfarande tre kvartal kvar på det här mm. året. Jag menar att VTI-hållaren kontraktet som är Unicod-kontraktet handlade runt 13,50 dollar 50 öre och Brenten är under 20 dollar det är fortfarande väldigt, väldigt låga priser på långt tillbaka i tiden. Så att det är ju super, super speciella eh, vad heter det, omständigheter just nu. Yep. Och när det händer stora saker så vet ni att då kommer vi försöka uppdatera er allt bäst vi kan. Så uh, fortsätt håll lite utkik på Youtube-kanalen så dyker upp mer saker. Axel, nu får du ta och vila lite mer. Jag hoppas vi Så hörs vi framöver. Det gör vi. Ha det fint. Hej.